Du får ge mig tecken när jag ska börja. Kör. Nu. Yes. Hej och välkomna till Länsmuseet Gävleborg. Jag heter Hans Öjmyr. Och vi ska nu genomföra ett experiment. Vi ska försöka sända live och se vad vi landar i det. Jag tycker väldigt mycket om konst. Och jag skulle vilja visa några verk. Fyra verk ska vi titta på. På temat barn. Eller gulliga ungar kan man väl kalla det också. Och vi ska börja med den här tavlan som ni kanske ser bakom mig här. Och här har vi några gulliga ungar. Han som står längst till höger, honom känner ni inte alls igen så där. För han brukar se ut så där. Och då tror jag att ni ser att det är Karl den 12:e. Men en gång var han också en liten pilt. Och den här målningen, den visar Karl den 12:e, han var ju inte kung då, utan det var en prins bara. Men kronprinsen och hans syskon. Det blev fler syskon, men just nu är de fyra stycken. Och den här lilla kronprinsen, man måste ju visa att han är kronprins och att han är liksom lite mer för mer än de andra. Så han tittar liksom rakt ut mot oss. Han är ganska kaxig. Och sen så trycker han sin vänstra hand mot sin stora systers bröst. Hon hette Hedvig Sofia. Hon är lite äldre, det kan man se. Hon är lite förnuftig hon, för hon pekar upp mot himlen så här. Vad vill hon säga med det? Ja, vi återkommer till det. Men en liten kul grej tycker jag med Karl den 12:e, det är hans fötter. För att han liksom lyfter upp den ena foten lite grann. Så nästan som om han höll på att lätta. Men det gör han inte. Men han är helt klart den som liksom talar till oss, som vill berätta någonting i den här tavlan. Och det är två bebisar till här. Det är Ulrik och det är Gustav. Och det är Ulrik som ligger här och kanske sover. Och sen är det då Gustav som lutar sig över honom och lägger tunt täcke över honom. Nu är det så här att på ett sätt så kan man ju se det här som en liksom liten idyllisk scen med tre syskon som lägger lillebrorsan här. Kanske är det lite mer allvarligt än så. Det kan faktiskt vara så att lille Ulrik är död. Det var inte så ovanligt vid den här tiden att när man målade ett porträtt på en familj och en barnaskara och så målade man faktiskt in även de som hade lämnat den. Och det kunde man göra på olika sätt, men ett sätt att göra det var till exempel som ett sovande barn. Och kanske är det just för att Ulrik då har gått bort som brorsan Gustav tittar upp mot Hedvig Sofia som möter hans blick. Och hon pekar mot himlen. För det är ju dit Ulrik har kommit. Eller det är dit det är där han är. Det kan vara så. Det finns en tolkning av den här målningen. Men den innehåller väldigt mycket mer. Framförallt är den ju så bombastisk. Det är så mycket av allting här. Och framförallt är det mycket tyg. Och jag vet inte om ni ser det. Framför mig har jag lagt upp lite tyger så här. Det är någonting man tycker är snyggt, det är någonting som signalerar rikedom och prakt och så. Och det är precis på samma sätt som konstnären som i det här fallet hette David Klöcker Ehrenstrahl har lagt ut massa tyger så här. En orientalisk matta längst ner. De befinner sig i något slags konstigt inomhus-utomhusrum, för till vänster är det inomhus med tofsar och draperier. Till höger är det utomhus och sommar. Det är ett fantasilandskap. Men gulliga ungar, ja det är det. De har funnits på riktigt. Ja det har de. Men de är naturligtvis insatta i någon slags berättelse som aldrig har ägt rum. Så på ett sätt kan man säga att det här är ett porträtt. Eller en porträttgrupp. Men på samma gång så är det en saga. Ja. Det här är några av de gulliga ungar vi har här i Länsmuseets fina konstsamling. Nu ska vi gå till en annan tavla som bland annat innehåller söta barn. Och då ska vi gå bort lite här i rummet. Jag har glömt att säga att bakom kameran så står Lasse Brink. Hej.
Nu går vi tvärs. Snubbla inte där nu. Nej. Tyget. Ja. Och här har jag förberett med en röd tråd. Och vad vill jag säga med det? Jo, en röd tråd är ju någonting som leder en framåt. Som säger vart man ska ta vägen. Och då kommer vi till historien i den här målningen. Det ligger en tjej där som heter Ariadne. Och historien var den. Det här är grekisk mytologi. Hon var väldigt kär i en hjälte som hette Theseus. Och Theseus höll till på Kreta. Palatset i Knossos. Där hade de ett problem. De hade ett odjur som hette Minotaurus. Som var hälften tjur och hälften människa. Och livsfarlig. Och man måste få ihjäl det här monstret på något sätt. Han hölls fången inne i en labyrint. Ariadnes kärlek Theseus, han var hjälte. Och han skulle gå in i labyrinten för att döda Minotaurus-monstret. Men hur skulle han hitta ut det? Då kom Ariadne på. Ah, jag ger dig ett garn, nystan. En röd tråd. Så att vi fäster den här vid labyrintens ingång. Och så rullar du bara ut garnet när du går in. Sen när du har dödat Minotaurus så följer du bara tråden tillbaka. Så kommer du ut. Jättesmart. Och det funkade. Theseus, han slog ihjäl Minotaurus. Och med hjälp av trådens hjälp så kom de han ut igen. Sen, då skulle man ju tro att han var jätteglad och nöjd. Så här, att Ariadne hade hjälpt honom. Men det var inte alls. De seglade iväg på en båt och så kom de till en ö som heter Naxos och så lämnar han henne där. Ja, då börjar den här historien. Och då var det så att den här ön var lite speciell, för där bodde nämligen en gud som hette Bacchus eller Dionysos, det beror på vilket namn man vill säga. Bacchus, han höll på väldigt mycket med vin. Det var hans grej liksom. Och i den här målningen så har han lyckats ganska bra med sin vinservering. För att Ariadne ligger ju nästan helt utslagen här i hans famn. Och så kan ni se på hennes högra hand där hon liksom försöker stoppa honom. Nej, men jag vill inte ha mera, säger hon. Men han säger, jo, du ska ha lite mera vin. Och så dricker hon vin. Och så blir hon ganska berusad. Hon är till och med så berusad att hon liksom håller på att tappa sin vinbägare där. Ja, hur vet vi att det här är Bacchus då? Jo, men det är fullt av små druvor överallt. I hans huvud till exempel så har vi fullt av druvor. Hennes med. Men han hade, eller snarare så här, de som tillbad Bacchus. De som gillade vin och fest och yra och sånt där. De hade fester och då kunde de ha såna här stavar. De ligger här kan ni se. Det är två stavar med vinlöv brukar det vara, så pinjekottar i ena änden. Ibland kallar man dem för tyrsosstavar. Och det var en slags symbol för vin och fest och sådär. Och så ligger en jättegullig tiger där, tror jag att det är, som övervakar de här. Och man kan ju undra om den här konstnären någonsin har sett en tiger, men gullig är den i alla fall. Men, nu ska vi inte glömma ungarna här, för de är där till vänster. Vad är det där för barn då? Jo, det är två små pojkar. De har vingar och det är fullt av vindruvor runt omkring dem. Och så häller de ner dem i den här amforan där. Och jag antar att det förvandlas till vin i samma ögonblick som de gör det. Och vinet det går ju då till Bacchus och Bacchus serverar Ariadne. Men de där ungarna där, om vi stannar en liten stund med dem, så är ju det inga riktiga barn. Och det fattar man ju för att de har vingar. Men många gånger i såna här gamla tavlor så kan man se små. Och det finns många namn för såna här barn. De kan kallas för amoriner, alltså som har med kärlek att göra. De kan kallas för putt. De kan kallas för eroter. Just i det här fallet så kan vi se på den högra lilla killen där att han har ett band över sin bröst och
på sidan där så har han ett koger och i kogret så ligger pilar och då får man väl nästan gissa att det är kärlekspilar som han har använt där för att få Ariadne på fall. Så skulle jag tro att det är. Den här tavlan, om vi tittar liksom på helheten, så är den, tycker jag, jättespännande och full av roliga detaljer som då får ni titta på när ni kommer till museet eller om ni tittar på digitalt museum, där kan ni se den också. Konstnären i det här fallet, han var faktiskt från Hälsingland och hette Jonas Åkerström. Men han har inte målat den här i Rom. Han blev tyvärr inte så gammal Åkerström och inte så många målningar blev det heller kvar efter honom. Men det här är en av dem som han gjorde. Den hamnade så småningom här i. En grej som jag tycker är väldigt fin med den här tavlan, det är hur han har jobbat med ljuset. En konstnär måste alltid tänka på ljuset. Först har vi massa vackert lövverk här i bakgrunden, men titta hur det öppnar sig till vänster och till höger. Där ser man ut och där ser man ut. Men här är vi precis alldeles framme vid huvudpersonerna. Och så ligger ljuset liksom som i en cirkel runt så att vi verkligen ska se dem tydligt. Det kan väl räcka om Bacchus och Ariadne. Nu ska vi gå till en annan gullig unge som är en skulptur. Och då går vi här. Jag tror att alla som har varit här på Länsmuseet i Gävleborg, de har någon gång sett den här skulpturen. Det här är kanske en av våra mer kända verk i samlingarna. Den heter Bebé, alltså det lilla barnet. Och den är gjord av en konstnär som var ifrån Gävle. Hon heter Ida Matton. Men den här har hon gjort i Paris. Och den har ju också det står en liten gammal etikett där från en utställning där det står på franska och fick hedersomnämnande. Det här lilla barnet, det är ju inte ett porträtt, det är inte ett riktigt barn kan man säga. Utan det är mera barnet med stort B, det söta barnet som liksom sträcker ut sina armar och liksom välkomnar dels mig som tittar på den här skulpturen. Alla människor, barnet, det välvilliga, det goda, det fina barnet, inte det här bråkiga, skrikiga barnet, utan det här är det välartade, drömmen om barnet. Och för att Ida Matton skulle kunna göra en sån här skulptur så måste hon naturligtvis ha tittat på massa barn. Hon kände säkert massa barn, hon hade inget eget, hon kände säkert andra som hade barn. Det fanns fotografier på barn och sen så kunde hon modellera fram det här. Och det gjorde hon då inte direkt i sten utan det gjorde hon i lera. Jag har ingen bild på när Ida Matton gör just Bebé, men jag har en annan bild på Ida Matton här när hon står och gör en annan skulptur och jobbar med lera. Hoppas ni ser den något sånär. Ja, Ida Matton, hon, tyvärr så gick det inte så jättebra för henne. Hon klarade sig, hon fick också pengar från pappa och sin bror här i Gävle som gjorde att hon kunde försörja sig någorlunda. Hon sålde skulpturer men det gick inte så där jättebra för henne i Paris. Så det finns väl många förklaringar till det. Marknaden var hård, det var många som konkurrerade. Och det viktiga var att få ställa ut och visa och sälja och sådär. Men det som har hänt under 1900-talet och kanske ännu mer under 2000-talet, det är att många av de kvinnor som var konstnärer har börjat liksom lyftas upp igen. Och man har undrat, var har de varit och varför har de inte synts? Ida Matton är ett ganska bra exempel på det. Känd, men hon har nog framförallt varit känd här i Gävle. Det finns ju några offentliga verk av henne här i stan också. Men det har ju varit så att museer, har inte, alltså andra museer då, har inte ägt så många verk av kvinnliga konstnärer. Då visas de inte, då glöms de bort och då har man inte köpt så mycket.
för att komplettera, utan det har liksom blivit som en slags stum parallellhistoria. Men under kanske sista 20-30 åren så har ju det där verkligen förändrats väldigt mycket, och museer har börjat ställa ut verk av bland annat Ida Matton. Och då kan jag berätta att Nationalmuseum har tidigare inte haft något verk av henne, men nu har de det. Inte dock den här, för den har vi här. Det här är marmor också som vi ser, och inte lera. Jag har tagit med mig lite rekvisita här också, för jag kommer att tänka på såna här små dockor, alla typer av dockor så här. De visar ju ofta såna här gulliga barn som liksom är vår, precis på samma sätt som Ida Mattons skulptur, så är det liksom slags bild av barnet, lite som en dröm om det goda barnet. Och just den här är ju nästan porträttlik. Ja, men den kommer ner jag också. Ja, okay. Men nu har vi ett par ungar till som vi ska titta på, och det blir de sista barnen, och då ska vi gå till Carl Larssons målning här borta. Den här målningen, den är stor och den är färggrann, och den är svår att missa när man går här i museet. Det är tre huvudpersoner i den. Det är fru Dora Lamm. Det är naturligtvis hon, modern, som sitter här. Och så har hon två av sina söner som var födda vid det här tillfället. Det kom några till sen. Det är Gustav och Carl Johan. Gustav är den äldre där. Då är berättelsen den här. Dora Lamm, hon var gift med en man som heter Robert Lamm. De var mycket förmögna och man hade en stor konstsamling i sitt hem. Och nu så önskades ett porträtt på frun och gossarna. Och då vände man sig till en av Sveriges då mest kända och framgångsrika konstnärer, och han hette Carl Larsson. Jag tror att många känner igen hans namn. Och Carl Larsson fick i uppdrag då att göra den här stora målningen. Och han tog sig an verket, verkligen. Det som är spännande när man tittar på den är att den är lite svår att greppa på en gång. Man ser de här personerna, man ser de klara färgerna. Men det är också mycket som är otydligt i den här bilden. Om man till exempel titta på byrån där, och det som står på byrån och det som är bakom byrån, så är det lite svårt att förstå vad står framför, vad är mitt i. De här blommorna till exempel, är det riktiga blommor eller är de en del av den här bilden som verkar vara i bakgrunden? Och då är det naturligtvis en tanke från Carl Larsson att måla på det här ganska platta sättet. Att man inte riktigt kan urskilja de olika lagren. Det blir platt, det blir mycket färger och det blir mycket linjer. Och om man tittar på fru Dora Lamms klänning här, så kan man ju se att den domineras av den här starka röda färgen som liksom äter upp den nästan. Men titta vad snyggt han har målat med alla linjer här i väcken. Och sen finns det nästan som konturer här på utkanten av tyget i det här fallet, stolen och sådär. Och Carl Larsson, han var ju verkligen teckningens mästare också. Så att naturligtvis så vill han göra på det här sättet. Han har inte haft för avsikt att måla det som ett fotografi, utan det här ska vara ett fristående konstverk som är präglat av honom som konstnär. I den här målningen så finns det ju lite såna här signaler också, eller vad man ska kalla det, som någonting, berättar någonting om den här familjen. Och en sån sak är den här målade väven, eller målade tapeten som man kallar det i bakgrunden. Vi är tillbaka till vinet där. Och den där tapeten, den hade familjen Lamm köpt av inga mindre än det kungliga hovet. Och dessförinnan hade den där tapeten ingått hos Ludvig den 14. Så att den hade så otroligt fint påbrå, om man kan säga så, om en vävtapet. Och det vittnar ju också om den goda smaken och de stora rikedomarna som familjen Lamm hade. Men de här
Pojkarna då? Ja, de är ju otroligt söta. Och det här är ju alldeles riktiga barn. Men det är också de är också riktiga på det sättet att de är så där välartade och fina som man vill att barn ska vara. Gustav här till exempel, han är ju oerhört söt, måste man ju säga. Men titta på de här ögonen, hur de liksom suger tag i oss som betraktare, eller i mig, och hur jag verkligen liksom tittar på honom. Det här blir ett porträtt av ett barn. Men Carl Larsson, han tänker ju liksom inte bara på porträtt, utan han tänker också på hur helheten ska fungera, färgerna. Och han har ju en ljusblå sjömanskrage på sig här. Det är, brukar man ju säga, en kall färg. Och det är naturligtvis för att kontrastera mot allt det här varma som är runt omkring. Varmt, rött och brunt. Så har han lagt in den här lite kyliga färgen. Och sen den här lilla Carl Johan där, lilla pojken. Där har han liksom tillåtit sig ett ganska djärvt experiment. Jättesöt unge. Men kolla hur han ligger. Det ser väldigt realistiskt ut. Men tänk att måla en unge som ligger med fötterna först. Och näsborrarna ser vi in i. Det är inte helt lätt. Men han har verkligen velat göra det. Och dessutom sprattlar han ju lite grann. Han ligger inte helt stilla där. Ja. Åren gick i alla fall för att avsluta den här historien. Och avsluta den här lilla visningen. Dora Lam blev änka. Pengarna krympte ner och hon behövde sälja bland annat sin konst för att få in pengar. Och den här tavlan, den ville hon faktiskt att det som då hette Gävle museum skulle köpa. Och den var ganska dyr ändå, även om hon gav ett bra pris. Men då startade man en insamling här i Gävle. Så att man fick ihop medel till att köpa den här tavlan så att den faktiskt hamnade här. Och det var också grunden till den vänförening som fortfarande finns kvar här till Länsmuseet. Så, det där var några exempel på gulliga ungar. Några har funnits på riktigt, några är rena fantasier. Och där vill jag tacka för mig idag.